Hallå hallå och välkommen tillbaka till min rensning. Och jag vet, jag hann verkligen inte långt förra gången. Men det var ju för att jag skulle iväg och bla bla bla. Skit i det nu. Vi fortsätter ändå där jag var. För att så här är det. Det här är min låda med toppar. Vardagstoppar typ och sånt. Ja, men det är ingen ordning här. Och grejen är, jag behöver göra plats här. För jag vill ta grejer från den där garderoben som är i hallen hit och ja, bara göra om, så att vi måste göra det här. Grejen är att jag har typ lite så här sov t-shirts och sånt här också. Jag vet liksom inte riktigt, ska de vara här, ska de vara i garderoben, hur ska jag strukturera upp det här, det är frågan. Men oavsett vad så måste jag sortera dem och typ slänga, kolla vad jag ska behålla, vad jag ska ge bort och så vidare. Så vi börjar med det i alla fall. Passa på nu innan ljuset försvinner. För det gör det ju snart. Klockan är 1:30. Så det är vinter liksom. Den här tröjan hade jag på mig förra videon. Jag älskar ju långärmade. Gärna svarta, gärna polo. På vintern. Långärmat. Det är så snyggt. Det är så snyggt. Vad tycker ni om den här? Den här tycker jag också är så fin. Lite spets och grejer. Även om vitt eller kräm. Vitt inte egentligen. Jag brukar inte ha det för att det är opraktiskt. Det är typ det. Men jag älskar det. Det är så fint. Alla sovgrejer ligger här på min säng. Det är fint linne. Det här har jag köpt second hand. Så det är som kupor liksom, fast det är tyg. Men jättefint tycker jag. Men använder jag den? För nu ska jag vara hård. Faktiskt. Alltså jag ska fan vara hård nu. Jag använder typ inte såna här. Jag borde kanske göra en hög med kläder jag ska testa. För att se om jag fortfarande gillar dem och om de ens passar. Det här kanske ska vara i den högen. Så tar jag ett beslut senare när jag testar. Så man skjuter upp grejer. Ja, testa högen får vara där. Som sagt, jag älskar svarta, långärmade. Som sagt, både polo och lite här urringade. Den här är så mycket. Den kommer jag definitivt hålla. Tyvärr så tror jag att det kommer bli svårt med den här lådan att rensa. För jag gjorde det när jag gjorde det. I år i alla fall. På sommaren. Eller innan sommaren. Så jag tror inte det kommer vara så här jättemycket att rensa bort. Eller så får jag bara vara hårdare. Det är väl det liksom. För helt ärligt. Så här är det ju. I och med att det är så mycket här. Så är det ju svårt att se allting. Svårt att liksom. Man tar ju typ det översta. Det är det man gör hela tiden. Så man använder ju inte grejer så mycket. Oh shit, till exempel den här hade jag glömt. Den här köpte jag i år. Det är en svart kroppad t-shirt med så här band. Så att man kan göra lite fina detaljer. Den har jag haft på mig en gång bara. Men det här är liksom lite så här mer festligt. Det här är egentligen inte så mycket vardag. Jag kanske borde ha det separat. Och det kanske jag inte borde ha här. Eller? Jag tror inte det. Alltså problemet är, jag vet ju inte vad jag ska ha allt. Jag har ju för lite plats. Skulle jag ha plats med byrån någon annanstans, funderar jag på nu. Jag skulle typ kunna ha plats i det här hörnet. Som man inte ser. Men där har jag en låda med utklädningsgrejer. För jag älskar att klä ut mig. Hej, jag heter Filippa. Jag är 31 år och älskar att klä ut mig. Ja. Den lådan kan vi också gå igenom. För att det här ska ju faktiskt bli min serie där jag rensar mitt hem. Och garderoben är det första. Men sen ska det ju bli allt. För som sagt, mitt mål är ju att bli mer minimalistisk. Cool. Ha mindre grejer överhuvudtaget helt enkelt. Okej, här har vi ett linne. Där har jag helt glömt att jag har. Det här tror jag också får bli något jag provar. För jag är inte så säker på att det sitter bra. Här har vi en likadan som den svarta. Och alltså med bandet. Inte ens tagit bort taggen. Så obviously I haven't worn it. Men den kommer ändå få sig en chans till. Men det är ju verkligen sommarkläder. Det kanske det jag ska göra. Och ha så här mina sommarkläder i källaren. Nu när det är vinter. Det är så mycket beslut. Det är det som är det jobbiga med sånt här. Alltså hur fin är inte den här? En kroppad, långärmad. Den här har jag haft några gånger i sommar. Jag tycker den är så jävla snygg. Det enda problemet är att det är skitlätt att få smink på. Som inte går bort. Och jag har verkligen tvättat den här så hårt. Och med massa vanish eller vad det heter. Och det är ändå små, alltså de här fläckarna de syns ju inte när man har på sig. Men det är ändå så irriterande att det är så lätt att få fläckar. Det här är varför jag tycker det är så svårt med vitt. Även om det är väldigt snyggt.
Men den här älskar jag faktiskt. Det här är ju inte heller så här kanske vardag. Inte för mig i alla fall. Jag vet, alltså det är det här med min organisation som är det stora problemet. Jag älskar såna här kroppade små t-shirts. Jag tycker det är så snyggt. Jag hade på mig den här, jag har den i svart också. De hade jag på mig en hel del i sommar. Älskar. Man älskar ju. Ser ni den här ringningen? Åh, jag tycker det är så fin ringning. Lite så här fyrkantig. Så fint. Behålla. Det här är en likadan, men jag tror att det är, alltså, jag kan ju inte ha två så här. Jag kan inte ha två likadana. Jag måste ju välja en av de här. Jag får helt enkelt testa dem. Den här använder jag typ aldrig längre. Den här tror jag faktiskt vi kan ge bort eller slänga. Första grejen. Herregud. Såna här tycker jag är så snygga, genomskinliga. Den här köpte jag ju nyss. Jag har ju gjort en hål, en hästhål. Då köpte jag den här. Och i rött, som också är här, där. Det är så snyggt att bara ha en BH under. Okej, så här är berget av saker jag ska behålla. Kanske högen. Och släng. Och sovtröjor. Hej Lillis! Hej! Det var inte mycket. Men grejen är, jag rensade här ganska nyligen. Så. Och vi måste mest göra det här för att göra om ordningen. Vad bra att den här lådan också är sönder så här. Alltså, få panik. Ja, okej. Jag försöker fixa den här, men det går typ inte. Det är ju ett tecken på att jag har för mycket saker här, helt enkelt. Åh. Ja, det är jobbigt, Lillis. Det är jobbigt. Du bara är så liten och söt. Inte slicka bort mitt smink. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Om ni undrar vad som är i den här lådan så är det smink. Bara smink. Jag gjorde en rensning på mitt smink förra året någon gång. Jag har gjort en video om det. Men ja, det skulle nog behöva göras igen. Antagligen. Det som ligger där är mina BH som inte har någon plats. Ännu. Det kanske skulle vara en idé att rensa ut allt mitt smink och ha det någon annanstans. Det kanske skulle vara en grej. Och då skulle jag kunna ha den här till mina kläder. För grejen är, jag har ett skåp i mitt kök med bara skönhetsgrejer. Där skulle jag kanske kunna göra lite plats och ha smink. Och som sagt, rensa ut massa gammalt smink måste jag ändå göra. Det kanske är det jag ska göra. Då måste jag göra en sminkrensningsvideo också. Men det får som sagt bli en egen video. Men, vi kan göra det här så länge medan jag funderar på det. Att jag testar de här grejerna jag la i testa-högen. Den här. Så det här är de som är lite mer festtoppar eller ja, som jag inte har till vardags utan mer när man ska gå ut eller äta på restaurang eller ni fattar, lite festligare toppar. Jag har ingen plats för dem. Okej, det här börjar bli lite jobbigt för att jag har ingen plats för mina BH:ar och jag har ingen plats för mina festliga toppar.
Så det är verkligen det jag måste fixa nu när jag ska börja med min jobbiga garderob. Den här, alltså katastrof. Alltså jag börjar känna hur jag vill ge upp. Och det är, alltså jag får inte göra det nu. För att jag är mitt i det här och det blir aldrig klart. Det är redan andra dagen på den här rensningen. Jag kan inte ha hur många dagar som helst. Det blir tokigt, jag vill att det blir klart. Så jag måste bara bita i det sura äpplet och börja med garderoben. Oh my god, nu har jag kämpat så mycket med att få till den här setupen. För jag har ju en väldigt, väldigt liten hall. Så jag har liksom ställt in kameran och en lampa i badrummet. Alltså, vad gör man inte? Vad gör man inte? Tänk vad skönt det vore att bo lite större. Men, här är alltså den hemska garderoben. Var börjar vi? Myssektionen kanske. Mina härliga mys-tjocktröjor och sovkläder och mjukisbyxor. Allt det är här. Lika bra att slänga ut allt, va? Lucas säger alltid att det luktar skåp. Ja, jag kanske behöver tvätta en hel del så att det inte ska lukta så. Okej, allt från den här hyllan är nu på golvet. Vi börjar rensa då. Nu ska jag vara hård, så släng. Eller ge bort. Get rid of högen. Älskar den här. Så fin. Måste använda den mer. Behålla den här. Det är en tjocktröja som är jättefin. Och som har så här lite snörning på ryggen. Men jag ska vara helt ärlig. Jag använder den aldrig. Så nej. Den får go. Bitch-tröja då. Känns som den skulle passa min systerdotter. She's a bitch, you know. Just kidding. Min älskade Che Guevara-tröja. Från när jag var på Kuba. She is a bae. Alltså, jag har köpt de här fleece-leggingsen. Eller vad det nu är. Det är liksom fodrade leggings. Som är jättetjocka och varma och sköna. På Primark. För flera år sedan. Och jag vill hitta nya sådana. För att kolla. Det är hål i grenen. Och jag. Alltså det här är liksom det enda jag vill ha på mig på vintern. För jag fryser ihjäl. Seriöst. Men jag hittar aldrig några. Och förut så. Jag gjorde så här efterlysning på min Instagram. Och så var det några som bara. Ah, det finns på Rusta. Och jag letade på alla Rusta som fanns. I min närhet. Och nej. Det fanns inte. Nu undrar jag om ni vet vad det finns. Fodrade. Tjocka. Tjocka leggings. För jag måste ha det. Liksom inte såna här tunna. För det här köpte jag från Höks. Så här ridsportsbutik. Och det stod termoleggings. Men snälla. Det är bara typ lite tjockare strumpbyxor. Det är inte alls som de här. Så jag, nu har jag ju på mig liksom. Först dem och sen dem. För att i hålet så kan det här sticka fram. Så syns det inte. Att det är ett hål. Så där är en fin liten kombo. Jag tvingas köra med. Det är mest när jag åker till stallet och sådär. För det i alla fall. Det här är ju det som ska tvättas. Och det här har jag typ inte riktigt rensat. Jag har bara slängt massa som jag vill. Ja, jag känner att jag måste tvätta. Och här. Den högen är slänga, ge bort. Där är leggings. Varma leggings underställ. Och här är lite tröjor. Okej, så. Vi lägger in grejer då. Jag känner faktiskt att det här blev ganska bra. Väldigt lite grejer. Jag ska inte berömma mig själv för mycket. För jag har ju lagt ganska mycket i tvätten. Som nog kommer hamna här. Några grejer i alla fall. Men skitsamma. Jag har ändå rensat bort en ganska stor hög. Så jag tycker jag har varit duktig. Och nu kör vi. Byxor.
kris och upp med alla byxor som inte är så många och jag är så stolt. Det blev 2 par läderimitationsbrallor. Eller egentligen så är det ett par till som är i tvätten som jag vill bestämma mig för när jag tvättat dem, för de var helt skrynkliga. Vad är det du krafsar för? Det blev ett par leggings som är lite så här speciella. Jag tänker så här, jag har ju inget sånt här annars. Gud, jag har haft de här så länge, typ sen jag var 20. Ett av mina första så här influencer gifts. Då fick jag gratis kläder från en sida som inte finns längre, tror jag. Den hette typ Romve eller någonting. Sen har vi ett par väldigt sköna, så här vida, svarta byxor. Som är lite så här ordentliga, så där i magen. Högmidjade, utsvängda, superskönt material. De är som mjukisbyxor, fast ser mer dressade ut. Och det älskar jag. Sen har vi jeansen då. De här är skinny jeans. Jag tror inte de är högmidjade, jag tror att de är mittemellan typ. Ljusa jeans, älskar de, jättefina. Mom jeans som är distressed, trasiga. De här tycker jag om, jag tror att de är lite för stora just nu. Men jag vill inte slänga dem för att jag gillar dem verkligen. Och det kanske går att bara, de ska ändå vara lite stora så det kanske inte gör så mycket. Och sen har vi jeansen jag köpte i år, som är de här. Lite så här, jag tror de heter 90s. Jeans från Gina. Älskar dem. Haft dem på mig mycket i sommar. Men gud, jag har typ ingenting på den här hyllan nu. Alltså jag är så stolt. Oh my god. Men det här är fortfarande det värsta kaoset. Alla mina toppar och galna grejer. Men det är bara att göra. Det är bara att göra. Okej. Kaos, kaos, kaos. Det är så mycket grejer här. Det är shorts, det är bodys, det är baddräkter, det är kjolar, det är toppar, det är allt. Vi börjar med att behålla, inte behålla. My god. Okej. Den högen är ge bort eller slänga. Om ingen vill ha det så slänger jag det. Och det här är behålla. Okej, det ser jättemycket ut. Men kolla hur mycket jag har tagit bort. Okej, det är också lite byxor. Men det här är slänga helt. Bara trasiga grejer och sånt. Som har fläckar och sånt. Okej, nu har jag gjort lite högar. Det ser typ inte ut som att jag har gjort något bra alls. Men vi har ju problemet det här. Alltså jag vill ju bara ta bort den här skiten. Men jag kan ju inte det. Jag måste fråga om hjälp. Men jag vill ändå att ni ska kolla på mitt berg av grejer. Som jag ska slänga. Eller ge bort. Okej, don't mind det här att det är trasigt och sånt. Det är tyvärr så det är nu. Men i alla fall så har jag kjolar, jag har väldigt få kjolar. Jag har lite så här sommar kropptops. Jag har en lite sommarblus och shorts här bak. För att jag kommer inte använda det nu så får jag längst bak. Sen har jag några bodys här och här är några så här genomskinliga toppar. Och här är alla mina knäppa baddräkter och sånt. Lite så här knäppa grejer som jag inte behöver så ofta, så de skjuter längst in. Och sen tänker jag att här längst fram kan lägga BH-ar. Sen har vi ju skor här nere som jag måste rensa också.
kan se knappt. Men det är bara ett par flipflops, två par sandaler och ett par Dr. Martens som är inte ens i mina utan min systerdotters. Och de där kommer jag slänga. Så, okej. Okay. Det här känns faktiskt ganska bra. Nu har vi den här hyllan som är deskhyllan. Och jag nu har mer. Jag är ingen väsktjej, jag har inte så mycket väskor. Jag har inga fina väskor. Jag har bara det jag behöver helt enkelt. Och det jag kommer behålla är en liten brun casual, väldigt behändig väska. Den här har jag nyss köpt. Den är liten men då får man plats ganska mycket i den faktiskt. Den är väldigt fin. Och så har jag min cheetah-väska. Älskar den. Jättebillig. Jag kan länka den för det är många som tycker den är fin och den kostar typ ingenting. Så, det var mina små väskor. Alltså den här är så söt, den här väskan. Men, den går inte att slänga. Men jag kan typ inte göra mig av med den. Alltså jag har haft den, jag vet inte, 10 år. Men jag lever på hoppet om att jag någon gång ska kunna laga den. Så det blir bara de här små väskorna då. Åh, herregud. Jag är så trött. Jag... helt slut efter allt det här. Men, jag tänker att nu ska jag bara... Oj, vad är det för rimpis? Nu ska jag slänga allt det här. Eller jag menar, jag ska lägga det i... Gud, jag kan inte prata, jag är så trött. Jag ska lägga det i soppåsar. Allt som jag vet ska slängas. Och sen har vi den andra högen som jag måste lägga in någon påse. För att där kanske är någon som vill ha någonting av mina vänner och familj. Så det ska jag göra nu. Hej Lillis. Klar med det här i alla fall. Men nu har vi det där som jag ska ge bort eller slänga. Här är det jag ska slänga. Ganska nöjd ändå. Och här är slutresultatet. Här är det jag ska ge bort eller slänga. Vad säger du? Vad säger du? Jaha, jaha. Vad gör du? Biter du i mitt hår? Aj! Men Lillis! Du vill bara att jag ska leka med dig. Jag tror att jag får tacka för mig och Lillis nu. Aj, aj, aj. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att likea, subscriba.
och kommentera. Aj! Nej, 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 sluta. Tack för att ni kollade på den här videon. Vi ses i nästa video. Hejdå! Hejdå, Lillis!